Hej, välkommen till Smart Galaxy. I förra avsnittet så gjorde jag banan Bowsers Galaxy Reactor. Och besegrade Bowser då. I detta avsnitt så ska vi börja på Purple Comets i The Terrace. Så vi gör Gooda Galaxy Purple Cometen. Vi börjar med den. Och så gör vi Honeyhive Purple Comet efteråt. Nu börjar vi med de här då. Purple Comet in Orbit. Vad heter den? Purple Comet Omelette. Purple Coin Omelette var det. Ni kanske kommer ihåg. Ja, det gör det nog inte, men jag gjorde en rättspelare på det här spelet för 2 år sedan kanske. Och då gjorde jag ju så att jag så här körde typ i ja, typ fyrdubbel hastighet eller någonting. Jag snackade inte alltså medan jag tog de här coinsen. Det tänker jag göra nu. Jag känner att det blir lite roligare för er att kolla på, tror jag. Nu ska vi snacka medan vi gör det här, liksom. Så den här första kometstjärnan, eller Purple Cometstjärnan, alltså den är ganska simpel. Man ska bara liksom gå runt egentligen. Ta coinsen. Så. Det är liksom inga gömda eller sådär. Det är bara att ta dem, liksom. Så. Ganska simpelt. Honeyhive Galaxy ser jag inte fram emot. För den är ganska svår. Typ. Eller den har många gömda purple coins, liksom. Oh shit, jag borde nog skakat där, tror jag. Eller? Jag vet inte. Jag kan nog skaka här istället, tror jag. Jag vet inte. Så. Vart tar den med oss? Ja, det är lite coins här uppe. Då kommer vi här. Okej, då kan vi nog bara göra så här, tror jag. Ta den här. Och skaka. Jag skakar. Kommer den? Ja, det kommer där. Så ja. Då byter vi riktning. Är det 20 coins här nu? Det är det inte. Saknas lite. 10 coins behöver vi. Var kan vi hitta det? Vad är det om vi tar den här stjärnan då? Var kommer vi då? Eller, nej, okej. Här hittar vi dem. Så. Där har vi vår Power Star. Så den var ganska lätt. Good Egg Galaxy, det är den första galaxen liksom, så ska väl inte vara så himla svårt. Du. Yeah! Jag fick den första Purple Cometen. Eller Purple Comet stjärnan, antar jag. Där var den klar. 106 stjärnor. Nu ska vi få 107 då. Jag tror att... Ja, för de här tre är ju klara. Det är, ja, det är bara den här vi har. Oj, den är inte... Aj då. Då får vi gå ut. Så får vi snacka med Purple Comet Dude. Ge en lite Starbits. Vi måste ändra kometerna liksom. Move it. Yes. 20 rupees. Nej, inte rupees. Starbits. Så, okej. Okay. Kom igen. Ja, så det blir bra nu. Odelicious, snälla. Släggeri. Okej, nice. Bra. Nice. I hope that's what you wanted. Next time you need... Okej, hej då. Så. Då kan vi ha... Honeyhive Galaxy. Den här kommer nog ta kvart eller någonting, skulle jag gissa på. Jag vet inte riktigt. Den kommer ta en stund i alla fall. För... Alltså den här banan är riktigt stor. Jag tror det är det som är grejen. Vi ska se nu vad den här stjärnan heter. The Honeyhive's Purple Coins. Okej. Jag hoppas att det kommer gå bra alltså. Jag har ju inte att man har dött så här. Efter typ man har tagit 90 coins eller någonting. Det vill jag ju helst inte göra. Vi ska nog klara det här, tror jag.
Jag ser, ja, det är en coin här bakom. Så. Då tar de här coinsen. Getting those coins. Okej. Okay. Här kan vi ta. Nej, kan vi inte alls förresten. Eller kan vi det? Nej, jag tror inte vi kan komma upp det. Vi måste ta bisuten. Det kan vi göra. Då gör vi så här. Då gör vi så här. Har vi 13 coins. Den här coinen. Lite coins här. Yeah boy. Hu. Är det inte en bakom? Nej, det var inte. Okej, det var en... här är en coin. Så. Hittills går det ju bra liksom. Men vi får se. Jag menar, har jag alla coins? Vi har bara fått 30 stycken. Och jag har tagit liksom ganska många, men vi kommer att hitta dem, tror jag. Jag tror inte att det kommer bli några problem. Det är ju, finns ju en övervåning eller vad man ska säga. Alltså ett ställe där uppe. Typ, kan man... Här uppe finns ju en massa coins, tror jag. Så där kommer man hitta lite coins liksom. Okej, det är ett rör här av någon anledning. Jag vet inte vart det leder, men vi kan väl testa. Se vart det leder oss. Här. Okej. Varför? Eller? Är inte här stjärnan kommer sån? Jag vet inte. Kanske inte. Jag tror att det är det, men... Kom igen, Mario. Vi får se. Okej. Kan vi ens komma tillbaka härifrån? Jo, ja, jag tror det här. Okej. Ja, det var väl intressant. Och nu är jag här uppe. Okej. Nu hoppar vi ner. Och så smäller vi på den här. Jag tror att det är en vine här, va? Ja, det. Woho! Yeah boy! Oh my god, man! Oh shit, vad pro jag är, alltså. Jag landar på den. Här är lite coins. Här uppe är det coins. Oh, jag trillar nästan ner. Så. Sådär. Här uppe har vi lite coins, tror jag. Bakom den här bron. Jag ska ta dem här först. Så vi är klara här uppe. Tror jag den här bakom. Yes, det här är två till och med. Kolla. Där har vi några också. Och just, vi måste ner dit också. Vi tar dem här först. Så. Sen... Åker vi ner och tar den här. Åh, det är ett M. Okej, vi tar den här. Så ja. Han sprang ner typ. Det var nog alla här nere, tror jag. Huh. Okej. Okay. Nu går vi upp hit, hit igen. Woho. Och så drar vi upp. Till. Nej. Till bron. Så. Det är ganska mycket coins här uppe, tror jag. Så. Yeah. Vad står det här? Yep, it's me, the famous Gilboard. If you want to climb this wall, you'd better listen up. When you stick to a wall after a jump, press A to do a wall kick. Use a string of wall kicks to reach really high areas. Press A when you touch a wall. Oh. Alltså, wall kick, wall jump. Alltså, det heter typ olika i... I 3D-spelen tror jag det brukar heta wall kick. Och i 2D-spelen brukar det heta... wall jump. Jag tror det är så faktiskt. Jag vet inte varför det är så, men det känns som att det är så. Oh shit, det var inte vad jag ville göra, men okej. Vi tar väl de här då, antar jag. Eftersom att vi ändå är här, liksom. Så.
Så. Nu kan vi ta de coins som var här också. I den här. Missa inte. Nej, jag missade två. Men det kan man inte typ gå upp här. Jag vet inte. En kunde vi ta i alla fall. Alltså jag vet inte. Det känns inte som att... Nej, det blir svårt att komma upp där. för man kan inte... Nej. Vi får hoppa upp igen och göra det där. Vi kan ta den här först som är här omkring. Kan jag landa på den? Nej, nästan. Okej. Okay. Det kommer nog inte ta riktigt en kvart, men det kommer nog ta 10 minuter i alla fall. Förmodligen. Så, vi går upp igen. Alltså det är mycket så här, gå upp, gå ner, gå upp igen. Alltså just i den här Purple Coin-missionet eller sådär. Det är nog en anledning till att det tar så lång tid. Okej, okay, vi har en coin här borta. På väggen. Så. Vi har lite coins där nere också. Då tar vi sen. Ta den här coinen. Hallå eller? Kan få den, så. Är det en coin? Ja, det är några coins där alltså. Oj. Shit. Är det en blind jump där typ? Okej. Okay. Då tar vi... Jag tror vi tar den här först, eller? Vänta lite nu. Jag vill helst inte liksom... jag hoppar ner. Man vill inte ju, alltså om man kan ta alla coins på en gång vill man ju gärna göra det liksom. Men jag tror inte, jag tror jag gjorde fel nu. Nej, det gjorde jag inte liksom. Jag kan hoppa upp här nu. Så. Okej, okay, då har vi hittat alla. Eller har vi har nästan hittat alla. Det är ju, eller jag vet ju var resten ligger liksom. Kan jag komma upp där? Jag vet inte. Jag tror inte det. Vi får nog... vi får... Vänta, kan man inte gå in... Nej, just det här röret leder ju... Inte dit med. Men... Nej, jag gör så här bara. Oh shit! All planned alltså. Nu går vi hämta den sista coinen. Ska boy... Ah, här var den. Okej. Okay. Nu vill jag helst inte missa den. För då, det vore ju sorgligt. Ja, då... Skulle jag behöva gå tillbaka. Och det vill jag ju inte. Alltså jag brukar ha ganska mycket problem med den här stjärnan egentligen. Annars då. Att jag typ så här missar typ en coin eller någonting. Men det har jag inte haft nu. Så jag antar att jag har lärt mig av mina misstag eller så. Eller något i den stilen. Så. Okej. Yeah. Hoppar vi ner här. Nej, okej. Såja, Mario. Ah, den kommer där. Okej. Ja, men det är nog bra, tror jag. För då, eller vad kommer vi här med den här? Okej, perfekt. Då hoppar vi dit. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Hua! Du-du-du-du-du-du-du! Yeah! Jag klarade det. Okej. Okay. All right. Vi klarar det. Okej. Okay. Ska vi se vad nästa komet kommer. Vi savear. Okej. Okay. Så i nästa avsnitt så ska vi börja på någon Purple Comet i The Fountain. Men vi ska se här nu. Är det någon komet där? Det är det, perfekt. Så vi ska se vilken är vi ska börja med där. Så vi ser. Sådär. Okej. Okay. Då ska vi se. Jag ska göra...
Battle Rock Galaxy och är det där varför? Ja. Så Space Junk och Battle Rock Galaxy då. Så yeah, tack så mycket för att ni kollat och så ses vi i nästa avsnitt så ja. Hej då.